Skövde sjunker som en sten i skolrankningen. Fast man säger att man har en skola i toppklass. Den styrande minoriteten med Moderaterna i topp slår sig ofta på bröstet i kommunfullmäktige och skryter om att att vi i Skövde betalar ut mindre pengar per elev och år än vad andra kommuner gör. Som om det skulle vara en bra sak. Cirka 10 000 kronor per elev och år mindre än andra jämförbara kommuner. Och då ska skolorna klara av den mindre inkomsten. Och de ska klara av att effektivisera. Rektorer på skolan och förskolan måste göra stora, svåra val. Vi har hört om uppsägningar hos personalen, dålig arbetsmiljö, otillräckligt med skolmaterial, för stora barngrupper i förskolan, trånga lokaler på Västerhöjdsgymnasiet och studiero som visar att skolan är under all kritik. Men detta kommer Vänsterpartiet Skövde att ändra på, och det kan jag lova er. Men det är dags att byta ut styret i den här kommunen. Skövde har varit borgerligt under mycket lång tid. Vi pratar 70-talet här. Men i september så är det val. Kom då ihåg att lägga en röst på förändring. På att göra den här kommunen bättre. En röst på Vänsterpartiet. Det är dina barns rättigheter att få en bra utbildning. Oavsett vilken skola man väljer. Det är politikens ansvar. Du har rätt att få en bra omsorg när du blir gammal. Det är politikens ansvar. Du har rätt till stöd och hjälp när du har utsatts för våld i nära relationer. Det är också politikens ansvar. Dina barn och barnbarn har en rätt till att ha en planet som är beboelig. Det är också politikens ansvar. Och vi kommer att ta det ansvaret här i Skövde. Det kan jag lova er här och nu. Och vi håller verkligen vad vi lovar, och det vet ni. Tack så mycket.